Så det är en sytare på kroken här. Den ser rätt fin ut faktiskt. Ja, man ser. Den verkar vara lite... Gör som den vill. Ja, det är definitivt en sytare alltså. Det är... Men shit! Du ser. Det är ta mig fan. Nej! Ta lugnt, lugnt. Den är fin. Satan asså. Det är jättefint där, vi tuffat då. Det kan vara alltså över två alltså. Illa, kan vara. Oj, oj, oj. Den här är... Vad tror du? Inte en chans alltså, den kommer inte ens upp. Det här är nog PB vi snackar här, Kalle. Ja, jag tror det. Eller hur? Kan det bli så? Årets första blir PB också. Kolla, akta pelaren alltså. Oj, oj, oj. Oh, fuck! Helvete alltså om den drar iväg dit. Oh, scheisse. Oh, man! Har den... Jag menar, jag var bara så mycket jävla trysch. Ta det lugnt, bara låt den bli trött alltså. Fy fan, det här kan vara riktigt. Men det här vitt... Nej, alltså... Det kan vara... Det var lävligt cool. Kan... Jag vet inte, vi får se. Katto. Inte en chans alltså. Nej, den vill inte. Vad i helvete är det här? Jag ska kaka nu. Ja, den här, man ser ju, den är... Det här är ingen liten alltså. Det är bara att konstatera. Oh, så fett då. Det är bara att pumpa. Sakta upp. Fy fan vad kul. Det här var riktigt sista liksom, helt oväntat. Ja, helt slut. Okay, vi... Moralen var helt borta. Och sen jävlar. Nej, det är fiske som... Alltså... Den har inte... Alltså, kommer den ens? Den vill inte. Ja. Jag har en timme till på kameran som får filma så att det... Alltså, jag... Det... Alltså, kolla vad den lämnar efter sig. Vilka jävla... Nej, den här är sjuk alltså. This is insane. Kolla! Jävla jacuzzi alltså. Nu kommer den. Nej! Den vill inte komma! Alltså det här kan vara så jävla stort nu, jag vet inte ens. Det här är nog alltså... Nej alltså den är här är alltså riktigt fet. Måste vara alltså. Uff, jag ser någonting alltså. Kolla. Oh fuck. Nej den... Lossnade. Nej kolla, den vill inte komma. Nu börjar jag se stoppen där. Ja. Den här är alltså... Oj. Den här är inte liten, Kalle. Alltså, den här är riktigt fet! Oj! Den här är över två lätt. Vänta. Den är kukad i magen. Är det så? Jag tror det. Vänta. Vänta, ta lugnt bara. Helt lugnt. Den här är riktigt fet, men hur fan har du lyckats med det där? Nej, fenan alltså. Ja, den är helt okej. Nu är PV, grattis! Den sitter där. Jag tänker fel! Den är där. Därför den var så tung alltså. Alltså den är... Nej, jag vet inte hur du har lyckats med det där. Ja, grattis. Det var jävligt nice. Junku! Shit alltså. Ja, den är lätt över två alltså. Det här är... Du kan kanske slå mitt rekord, din jävel. 2,5.